Välkommen till kulturarvslaboratoriet. Jag heter Elyse Canosa och är forskare här i labbet. Vi har nyligen samarbetat med Anna Lagerqvist Alidoost, konservator på Riksarkivet, i ett projekt för att bevara dokument som påverkats av frätskador från Järngallusbläck. En del av projektet gjordes hos oss på kulturarvslaboratoriet eftersom vi har instrument som kan hjälpa till att analysera hur effektiv en konserveringsmetod är. På Riksarkivet utvecklade Anna sina konserveringsmetoder på så kallade mock-ups som är gjorda av nytillverkat papper och järngallusbläck. Hos oss tog Anna små prover från sina mock-ups så vi kunde titta på dem i vårt svepelektronmikroskop. Hon var intresserad av att observera hur djupt material från konserveringsmetoderna trängde in i pappret. Så vi monterade proverna för att titta på dem från sidan och placerade dem inuti vårt mikroskop. Svepelektronmikroskopet, eller SEMET som vi kallar det, skiljer sig från ett vanligt ljusmikroskop eftersom det använder elektroner för att skapa en bild istället för ljus, vilket ger oss mycket högre förstoring och kan hjälpa oss att observera grundämnen, till exempel järn från bläcket. Här är en bild av ett pappersprov i SEMET. I den vita rutan tog vi vad som kallas en grundämneskarta. Vi gjorde en grundämneskarta av järn för att se var bläcket finns i pappret och kunde se att det var koncentrerat på ena sidan av pappret. Vi tog också en grundämneskarta över kalcium eftersom en av Annas konserveringsmetoder innehöll kalcium och vi kunde se att behandlingen var koncentrerad till andra sidan av pappret. Med hjälp av kulturarvslaboratoriet kunde Anna förstå hur konserveringsmetoderna påverkade pappret och bläcket och om de kan användas för att rädda värdefulla dokument från att förstöras. Det hjälpte också oss att lära oss mer om hur konservatorer arbetar i praktiken och hur vetenskaplig forskning gynnar bevarandet av arkivsamlingar.